Estoy a ver. Über Checkpoint. Nu gravar han upp. Det var ingen där. Det är den där. Längre ner då. Ich schwätze, ich schwätze. Ich bin ein Schwätzer. Du bist ein Schwätzerschwanz. Ja, ja. Alte Brau. Bandlom. Jag ska visa den här fossen. It's a long way down. Går fossen oss, Aspa? Ser du där nere? Den här piratöja. Ja. Det kör över öja mig. Där så är det hull du ser sjön igen. Ja, där rinner den bäck nu. Nej, då må det vara helt stille då, eller så är det ett helvete. Det är långt. Ja. I alla fall i bölgar och sånt drit. Hvis du är helt stille och sånt och tog kajakan, så går det. Ja. Nej, försvann det fort där. That's it, shit. Pretty nice. Oi. Har du vært på preikestolen? Jeg var så liten at jeg husker det ikke. Fy faen, det er så bratt. Du går jo innover.
Jeg vil ikke være med deg mer. Jeg vil ikke se noe mer. To tullinger som passer best alene. And there he goes. Nei. Ned her. Hei. Ned her? Ja. Tråkket er skjevt. Ja. Hvor dine her ser ut? See. Whoa!